Här rullar nya JAS 39 Gripen E in på flygflottiljen i Såtenäs. Planet är synbart likt gamla Gripen, men på insidan har mycket förändrats. Ja, alltså det är en stor förändring. De är ju förvånansvärt lika kan man ju tycka när man tittar på exteriören. Men interiört och vilket kraftpaket så att säga, som ryms i JAS-sättningen i Erik, det är en stor skillnad. Kan man på något vis förklara hur mycket bättre Sverige blir tack vare det här planet? Ja, det är svårt att sätta några exakta siffror på, men det är klart att det här blir ju fullt genomfört. Ett enormt tillskott så att säga, vad det gäller räckvidd, telekrigsförmåga, uthållighet i luftstriden och en lång rad andra förmågor som kommer att göra både oss starkare och säkrare, men också alliansen, NATO. En stor dag för Försvarsmakten, men även för Saab, eller hur? Absolut, en jätteviktig milstolpe. Att äntligen få flygplanen i operativ drift så att säga, i Försvarsmakten, det är ju hela målet med allt vad vi gör. Ja, men det här är en helt ny uppgradering av vår förmåga. Inte bara prestanda som ju uppdateras på alla olika områden, men det är ju ett helt nytt flygplan med en sensorsvit och en förmåga att genomföra telekrig och bära de nya systemen, de nya komplexa systemen. Så att det är början på en utveckling i nästa generations stridsflygplan. Det är 60 plan som är beställt här. Finns det någon möjlighet att den här kommer utökas? Jag har inga nya besked att ge det idag naturligtvis, utan nu har vi ju den här omväpningen från CD till Erik. Jag vill säga att hela projektet har gått väl. Man har hållit pris och man har hållit tidsramar och det genomförs väldigt framgångsrikt både av FMV, Försvarsmakten och Saab. Och vi ser ju fram emot nu den här omväpningen, för det kommer att stärka vårt luftförsvar. Ser du större exportmöjligheter med den här modellen? Jag skulle ju säga att det i alla fall verkar till vår fördel. Det har ju varit en konkurrenssituation på marknaden där man ibland har använt argumentet att Sverige är icke-allierade och att man då inte kan lita på Sverige eller då följaktningsvis även industrin. Vilket argumentet är ju borta. Vi är nu liksom en committed partner i alliansen och får ju också samverka ännu mer med andra NATO-styrkor. Även om vi har varit interoperabla länge så kommer vi att samverka ännu mer och förmågan kommer ju att visas på ett annat sätt. Så att det är klart det är till vår fördel.